Hej! Ni vet att det är ju påsklov. Men nu ska jag säga om några tips. Det första är att man säger hej, alltså bara en gång. Det är ju att man hälsar på folk och även när man känner någon. Om man vill. Alltså bara som är folk. Sen kan man även säga hur mår du och vad heter du? Då kan man få veta med varandra vad det, för att få veta vad den heter och hur man mår. Sen kan man också säga någonting kopimiang, alltså säga någonting snällt. Man kan säga vad fin du är. Då är då blir man ju jätteglad. Och nästa är att kan man även som att fråga någon om man vill hänga med eller som är dejt. Om den säger ja, då kan man få göra till exempel efter skolan eller om man är kanske ledig eller någonting. Men om den säger nej, ta någon annan istället och gör som jag säger tidigare. Alltså ni vet. Och sen om man har lyckats, om man har sagt ja, då kan man när känna om varandra samtidigt när man som är dejt. Men jag ska förklara om en dejt. En dejt eller en träff är ju att alltså, det är inte alltid att man som man gillar någon. Det kan vara en kompis till exempel eller någon annan om man känner. Om det har helt lyckats på som är dejt, då kan man ha tur. Alltså om den lyckats. Då kan man bli ihop med någon om man säger ja. Ja, alltså det viktiga är som att man lär känna varandra. Man kan säga jag är bra på att diska och jag är bra på att städa med dammsugare. Men i olika ställen någon del kan vara lätt att hitta någon. Och andra är det ju med som är nästan omöjligt att hitta någon. Men det löser sig. Man kan hitta någon i framtiden. Och en mest viktig sak. Bli inte en kriminell. Annars är du dum och kanske också feg. Det som jag säger är ju sant. Lita alltid på julen, regeln och lag. Lita alltid på de båda. Och hur som helst,
Tack för att ni tittar på denna video. Jag hoppas att jag tror att jag kommer att göra en video på torsdag. På torsdag kommer jag att göra en video. Men hur som helst. Tack för att ni tittar. Hej svejs!